En helt vanlig höstlig söndag i Landskrona. Ja, men nej. Där inne på Citadellets borggård råder febril aktivitet. Ja, det känns jättebra. Det är helt nytt för mig att spela zombie. Hur skiljer det sig att spela den rollen jämfört med andra roller? Jag tror att det största sakerna att jag zombie snackar inte ingenting nästan, så det är ganska tyst vad det skriker och går. Inspelningarna av Zon 261, en svensk monster action, pågår. En av de mest fundamentala delarna filmas. Virusinfekterade monster intar citadellet och jagar icke-infekterade grupper av svennar och invandrare. I efterhand sen läggs specialeffekter på så att alla monster verkligen ser ut som monster. Man kan väl alltså beskriva Nils som en fördomsfull karaktär som genomgår någon form av förändring, upplysning och som inser att hans sätt att leva och se på människor och på världen kanske inte är den allra hälsosammaste och bästa. I ensemblen märks bland annat skådespelarna Jonas Malmsjö, Jarmo Mäkinen, Per Ragnar och Eva Rydberg. Det underliggande temat i filmen är att kunna se igenom hatet inför det främmande. Att sluta göra våra medmänniskor till monster. Nils! Helvete håller på! Vad fan du som har vapen? Vad fan skulle vi göra om att kaos? Zon 261 är omräknat i kronor, ett 20 miljoners projekt, finansierat av sponsorer och att medarbetarna själva gått in och blivit delägare genom att ge av sin tid. Det finns många anledningar till att jag är med i den här filmen. Fredrik Hiller är en stor anledning. Det är en man som jag har haft glädjen att känna i många år. Vi har arbetat förr. Och det är en person som alltid arbetar väldigt akut. Han vill någonting, han vill berätta någonting. Det är aldrig bekvämt. Det är aldrig betalt. Det är på riktigt och det känns som att köra punkkällarteater från början igen. Så när man började med det här yrket, det får man vara med om igen fast i en större, mäktigare och viktigare kostym än någonsin. Liksom. Sen är ämnet för filmen och filmens historia viktig. Mycket, mycket viktig tycker jag. Och jävligt spännande.